Men. Där kommer du jätteböjd in, Ebba. Du måste ha en rak in. Fortfarande samma sak, Ebba. Du måste hitta en bättre linje in. Då kan hon kravlas över tjocksmocken utan att riva. Ja. Men hon hoppar alltså som att hon hoppar på volt. Hon är jättesen. Perfekt. Ja, det blir mycket bättre. Se, då hoppar hon mycket finare. Så hon kommer rakt. Kom en gång till. Rakt nu. Tryck och så rakt. Bra. Det är man med magen, tror jag. Hoppa en gång till, hon är med magen.